And mot oss över. Back out. Jag ser honom, okej. Okay. Back out. Back out. Knockar han ena? Det var två där uppe vid den stenen som är närmast dig. Ja. Jag dödade honom. Jag har inte tid med det. Akta dig Jonas, du kan få... En till då. Ja, minst. Ja, det är... Ska du flanka dig? Nära Jonas! Knockad. En till höger. De är döda båda två. De är döda. Ja, det är någon av först som sköt. Nej, han dog. Jag dö- ja, det, han, det är trädet, 300. Okej, nu gör vi inte som vi gjorde sist. Han är låg. Ja. Han dog. Så. Så bra. Fy fan vad bra grabbar. Riktigt fint. Precis. Ja, men det här är bara... Han knockar. Nu behöver vi hjälp, eller? Jag måste mäta. Jag håller koll på gränden. Ja, kan du, är någon som kan kolla han som är knockad? Vart han är? Han är här mellan husen. Han är inne i husen. Nej, han är här mellan husen. Jag hör steg. Satan, jag är knockad. Soppan är... Alltså, de har gjort någonting. Han är knockad. Du, ska vi ta bilen och dra eller ska vi ta det här? Ja, kom. Ska jag tro det? Jag skulle kunna gå upp och ta dem, försöka ta dem i ryggen. Okej. Okay. Jag chansar på att få lite flank på dem här. Ja, men borde göra dem på smältfack. Jag fick två bra träffar på han vid stenen. Han borde... Den övre, eller? Jag knockar han vid stenen. Den är... Helt. Vänta, en kille utanför. Han dog. Han gick och meddade samtidigt. Vit kille utanför högersidan kombaret. Jag knockar vita killen, det är vi mot en. Han är i högersidan av muren vid valvhuset. Han går och restar killen, vi pushar nu, det är vi mot honom. De är på högersidan av högra huset, Fille. Det lilla huset. Ja, lilla huset till höger här. Det är längst till höger. Jag är granater. Ja, precis. Kasta granater bara. Okej, gillen är död. Jajamän! Fan vad snyggt! Grym kyckling! Fick kill. Jag knockar hans kompis. Ja, okej. Okay. De är döda allihopa. Jesus, vad jag sköt dåligt. Vänta, Rabba pushar fram. Jag knockar han utanför muren. Han är död. Okej, okay. Det är vi mot den. Det är inte han som ligger utanför. Nej, jag tror han. Nej, han skulle dö. Det är bara... vänta, nu är bara... Han är vid stenen där nere. Där nere, den stenen. Vi pushar på bara, vi är fyra mot den. Nej, ta det lugnt. Nej, men vi är fyra mot den, Fille. Vi kommer. Jo, men bara... Alltså, stenen borta vid trädet? Ja. Okej, ja, jag är på väg. Jag med den. Dör jag. Kom av, vi släder om inte vinner. Han dog, så. Sådär, bra. Ja, Fille, vi måste pusha om, vi är fyra mot den.